däremot så är de här borgarna som är ungefär 4000 till antalet, de tänds ju för hand. Förlåt mig, tänds ju automatiskt till skillnad från för den tändes för hand. Dagens stopp, ja, det heter Androgi. Vi kommer in i 11-tiden. Där ska vi också inbundiga dagens lunch. Androgi är väl det stoppet på vår kryssning som innehåller minst konst och kultur och historia. Lite mer avslappnade svallor vi gör nu här precis på slutet. Ni har redan sett med varsin karta över Androgi. Det ser också lite grann ut som Skansen skulle man kunna säga. Där ska vi också ha lite bull där vi grillade shashlik, sådana här grillspett ska vi ha. Men större delen så går vi på egen hand där i Malmö. Det finns ju några saker man kan gå och titta i hantverksbodarna. Och jag kan rekommendera ställen som alltid har jättegoda piroger fyllda med björnbär eller hallon eller purjolök och massa andra goda fyllningar. Så det är dagens stopp att vi går lite runt på egen hand innan vi sen seglar vidare mot Sankt Petersburg. Vi kommer i morgon redan vid 8-tiden. Då kommer jag lite senare under dagen och då blir några ord